Du Trasan? Ja, Banarne. Kan vi inte ta den där språklektionen du snackade om? Språklektionen? Mm. Du sa att du skulle lära mig att snacka engelska och ryska. Ja, norska, just ja. Sardinsång. Tycker du om sardiner? Ja, vi sjunger i alla fall. I Medelhavet sardiner simmar, apu, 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 apu. Men i hjärta där simmar du, apu, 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 apu. English. In middle ocean sardines are swimming, apu, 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 apu. But in my heart I'm swimming you, apu, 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 apu. Ryske. I medelhavski sardinski simski, apuski duski, apuski du. Men i mitt hjärtski där simski duski, apuski duski, apuski du. Norsk. I norska havet små törskar svämmer, apu, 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 apu. Men i min blodpump där plasker du, apu, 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 apu. Ja, det var virkelig mörsen för så vitt. Apropå sardiner, så har jag en morbror som inte gillar fisk. Jaha. Så han har korv i sitt akvarium.